Okej. Okay. vem är du? <laughs> ja, vem är jag? Eh, ja, just nu så, så brukar jag kalla mig för glad pensionär. Eh, men, men, jag är predikant. Jag har varit eh, över 40 år i tjänst för Gud eh, och eh, sett eh, Gud göra många under, mirakler, tecken och, och sett många människor bli frälsta. Så det, det är ett fantastiskt liv faktiskt. Ja. Ja. Men har du, är du, är du född i kristen familj? Nej, jag är inte det. Jag, jag kom till tro ganska sent faktiskt. Okay. Jag, var, jag var faktiskt, hur gammal var jag? Jag var 28. Okej. Okay. Och jag minns att första veckorna var jag så arg. Eh, och det kan ju låta som en paradox, men jag var så arg på mig själv att jag inte hade tagit emot Jesus tidigare. Så jag hade en bön och ja. den bönen var, Gud, då, då, vill jag, då vill jag, för jag har hittat ett ord i en engelsk bibel, eh, att Gud kan återlösa tiden. Ja. redeemed yes. Så jag bad jag sa Gud, jag vill spurta, jag vill ta igen det jag förlorat. Ja. Så, så, ja, så att jag, jag fick en, en en dos av honom. Ja, fantastiskt. Men jag ville höra lite grann det växte den upp i vanlig familj. Hvordan du mm. barndom och vad du kom till tro. Alltså, jag, jag är så pass gammal så jag gick i skolan på lördagar. Ja. <laughs> eh, året efter slutade de med det. Eh, men vi hade, vi hade kristendomsundervisning, ja. inte religion, Nej. utan kristendomsundervisning. Och eh, lärarinnan, hon var den gamla stammen, Eh, där många av lärarna upplevde ett kall ifrån Gud att bli lärare. Okay. Eh, och för det ingick ju i läroplanen att undervisa i kristendom. Och, och, mm. och hon var fräls, hon var troende. Och eh, hon undervisade oss barn eh, på lördag morgon. Eh, så hade vi en timme kristendom och det var flanellograf och, och det yeah. var, ja, yeah. alltihopa. Mm. Och sen hade vi roliga timmen. Men, men eh, jag, jag tror ju att det var väldigt eh, befrämjande för alla familjerna att barnen var iväg på lördag morgon. Yeah. Mamma och pappa fick vara för sig själva en stund. Ja, yeah, yeah. lite hade ett Ja Nej men, eh, jag tror att någonting lades ner där mm. ifrån Gud. Mm. På grund av att hon var frälst, hon var djupt, varmt troende. Så när hon undervisade så var det det, var liksom, det kom från anden. Mm. Så vi barn blev berörda. Vi fick lära oss eh, Fader vår till. Vi sjöng psalmer på morgonen, ja. tramporgel och så, så vidare. Ja, var ja, men ungdomstid och om vuxen? <går> alltså, jag är uppvuxen i en här rejäl arbetarfamilj, okay. som, socialistiskt. Ja. Och, och, eh, men men så, på något sätt så bleknar det. Ut. Ja. Eh, men, men sen så, som alla barn i den tiden, så skulle man konfirmera sig. Yeah. Och eh, vid konfirmationen så rörde Gud vid mig. Eh, han, han kom och knackade mig på axeln, kännbart, Oj. när vi var framme vid altarrundan och ja. skulle ta emot bröd och vin. Och, och så hör jag var en röst som säger, Åke, jag existerar. Och liksom, jag, och jag, och jag, jag börjar be om förlåtelse för allt jag hade gjort och allt jag inte hade gjort. Och, och sen tog jag emot äh, kalken. Och jag, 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 var, jag var 13 år bara, ja. men jag var slagen i tre dagar efter Det Det var, det var så en sån kraftig gudsupplevelse. Guds upplevelse. Ja. Så jag bara visste att jag visste att jag visste, att Gud finns. Ja. Det var inget tvivel. Ja. Men vad det mellan 13 år och 8 år? Det ja, det var, äh, när jag var 16 var. så hade jag en liknande upplevelse ja. och då kom jag på, just det, jag fick ju en komfabibel. Så då hem och så började jag läsa bibeln. Så från 16 år började jag läsa bibeln. Så jag läste Bibeln från 16 fram till 28. Utan att bli frälst? frälst? Ja, jo. Yeah. Men alltså, yeah. det var ju som att läsa Pravda. Okay. <laughs> men när <men, laughs> jag blev frälst, yeah. han som ledde mig till frälsning, alltså, yeah. han, han yeah. hjälpte mig till Romarbrevet 10, vers 9-10. Yeah. Eh, han, han, han sa innan vi skildes åt, läs Johannes 14, 15, 16 när du kommer hem. Mm. Och jag frågade honom sen, var, varför sa du det? Han kom inte ens ihåg att han sa det. Mm. Men för mig, när jag kommer hem och öppnar Bibeln, då var det inte Pravda längre utan då var det svenska. Jag förstod allt jag läste. Det var min upplevelse. Ja, ja. Eh, och, och jag tänkte att det här, är, det här är liksom någon grej bara, det kanske går över. Så jag, jag läste så mycket jag kunde och försökte. Och då läste jag om den Helige Ande. Han ska påminna er om allt vad jag har sagt. Och jag trodde på det på en gång. Så jag tänkte, åh jag läser så mycket jag kan. Så jag somnade med Bibeln på bröstet och vaknade nästa morgon, flög upp och öppnade bibeln igen och tänkte, eh, förstår jag då igen? Så jag tog några random ställe bara ja. och så fattade jag vad jag läste. Så jag minns att jag, jag gjorde en krigsdans på golvet och, och, och tackade Gud för att jag fattade bibeln. Wow. Och vid den tiden då jag rökte, jag rökte både pipa och cigaretter. Ja. Och jag, jag glömde bort att röka på tre dagar vi jag, jag, liksom, jag var så fint. hade en annan typ av ja, ja, och Bibeln var ju levande. Ja. Alltså Gud talar ju genom ordet och så. Sen, efter tre dagar så, just det, jag rökte. Då skickade jag bara, papperskorgen, så, så då var det klart. Liksom. Och sen har det, var det full fart kan man säga. Mm. Och då från den tiden, hela livet, du var i tjänst och... Ja alltså, året efter träffade jag min blivande fru då och då drog ju hon och så fanns det en bibelskola i Uppsala som undervisa ungefär som, precis som jag tyckte. Mm. Och då, då var det lätt att flytta. Ja. Så då flyttade jag ner och, och så gifte vi oss och så gick jag bibelskolan och så blev jag anställd och så började jag predika. Ja. Vad gör det är spännande med det de oj. Vad ska jag säga? Alltså, han är hjälparen. Ja. Eh, han är tröstaren, han är vägledaren, han är uppenbararen, han är kraften, han är styrkan, han är, han är liksom allting eh, på ett sätt i ens liv. Eh, och han, han porträtterar Jesus och man blir eh, jättekär i honom. Eh, han presenterar fadern. Eh, och, och, alltså, utan honom så skulle det inte funka någonting. Därför att, därför att om, om Bibeln bara är text, då blir det bara teorier i huvudet. Mm. Men med den heligande på insidan så har jag ju hela tiden någon som konfirmerar det jag läser. Mm. Det var det jag upplevde, utan att fatta det, då när, när jag var nyfrälst. Men, men jag, jag har förstått mer och mer hur han uppenbarar, eh, alltså, man kan se det från olika håll, det, det blir ett djup i det hela. Det, så han är inte bara som en ild eller en vann, han är en person som... Han är en person, alltså han har olika uttryckssätt naturligtvis, men, men, men han är en person som, man, som jag, jag upplever, det är ett måste att man, man ska lära känna honom. Mm. Därför att det är han som, för man kan, alltså Fadern sitter på tronen, Jesus sitter på hans högra sida, mm. men heligande Helige är med oss. Yes. Alltså, så, och det säger ju någonting, han är med oss. Sen att Jesus säger, jag ska aldrig lämna er eller överge er, eh, alltså det spelar ingen roll, Fader, Son, vi kommer, vi är där, vi bor i dig. Alltså. Mm. Men ändå någonstans, helig är den som, som gör allting levande. Mm. Ja. Wow. Fantastiskt. Du ska predika, mm? och, och du lovade mig att du ska predika på svensk. Mycket ja. på engelska. <laughs> ja, ja. Ja. Alltså, jag, jag, eftersom jag reser så mycket internationellt ja. så jag, jag, ofta gör jag alla mina ja. anteckningar på engelska. Ja. Men, men jag kan översätta dem ja. i huvudet. Det var, ja. det var väldigt ja, ja. Bra. Vi ska få en sång och efter sången du ska predika och vi glädjer oss till att höra ja, dig. Tack. Ja. Varmt välkommen! Eh, jag som sagt, jag heter Åke Karlsson och eh, eh, ska predika för dig ikväll. Och, eh, jag vill predika om namnet Jesus. Eh, därför att eh, det har sån stor betydelse i våra liv. Eh, om du läser Apostlagärningarna 8 och vers 12 så står det att Filippus eh, kom ner dit och eh, han predikade om Guds rike och om namnet Jesus. Så det var liksom två eh, eh, ska vi säga, avsnitt av evangeliet som han predikade. Jesus predikar ju väldigt mycket om Guds rike. Han hade flertalet liknelser, vad ska jag likna Guds rike vid och så vidare. Men här predikar också Filippus specifikt om namnet Jesus. Och det är ju så att samarierna hade nog inte samma, vad ska vi säga, erfarenhet och tänkande som det judiska folket hade utifrån vad skriften själv berättar. Du vet att Gud ändrar ju namn på människor utifrån deras kallelse som han hade gett dem och utifrån vad de skulle utföra och så vidare. Så att Gud ändrar ju namnet på Abram till Abraham. Han ändrade namnet på Sarai till Sara. Eh, Jesus själv ändrade namnet eh, på, till, från Simon till Petrus. Så att eh, det här är ett tänkande i i skriften, eh, där en namn har en väldigt, väldigt, stark betydelse. Och det är likadant när, när Jesus ska födas, så kommer ju ängeln eh, till Maria och, och säger både till henne och till Josefin Dröm att eh, du ska kalla barnet för Jeshua på hebreiska som vi översätter då västerländskt med Jesus. Eh, men Jeshua betyder ju frälsare, eh, för ängeln säger ty han ska frälsa sitt folk. Så Namn i Bibeln har en väldigt, väldigt stark betydelse. Och När det gäller då namnet Jesus specifikt, så är det ju så. Jesus själv, säger, om någon tar emot ett barn i mitt namn, då tar han emot mig. Och Inte bara mig, han tar också emot honom som har sänt mig. Så här ser du liksom betydelsen av namnet Jesus. Och i hebreiskt tänkande så är det ju så att namnet, eh, det representerar totaliteten av personen. Allt vad personen är, allt vad personen har, allt vad personen kan göra, den, den personens vilja, eh, dennes tillgångar, dennes position i samhället eh, och så vidare. Så att det, det är totala personen som är involverad i namnet. Och tänk bara när, när Salomon får uppdrag att, att eh, bygga templet. Eh, då säger Gud, eh, Salomon ber, men hallå, eh, ska jag bygga ett litet hus, inte ens himlarnas himmel kan ju rymma dig. Eh, men Gud sa, du ska bygga ett tempel åt mitt namn. För att mitt namn ska vara där. Och när då namnet är i templet så säger Gud, då ska mina ögon vila på det. Mitt hjärta ska vara i det och mina öron ska vara öppna till vad som bes på den platsen. Och, och, då är det ju så underbart att när Filippus predikar specifikt om namnet Jesus så återkommer ju, eftersom Paulus han skriver, vet ni inte att ni är ett den helige Andes tempel? Så det betyder att om vi är mobila tempel så har Gud också fäst sitt namn på dig och mig. Varför då? För att hans ögon ska vila på det, för att hans öron ska vara öppna till att höra vad som bes i det mobila templet. För att hans hjärta ska vara i dig, i dig och mig. Eh, så det liksom går igen. Eh, och, eh, men det börjar ju inte här. Eh, ungefär 200 år före Kristus så är det 70 lärda rabbiner som översätter hebreiska bibeln till, det, eh, till grekiska. Och, eh, när man då ska översätta så stöter man ju på lite olika utmaningar. En utmaning är ju det som sägs i Andra Mosebok 20, vers 7. Där står det nämligen att, att vi får inte uttala Herrens namn, in vain som det heter på, på engelska, så fåfängt eller ytligt, eller, eller, vi får inte missbruka hans namn. Och det här gjorde ju att rabbinerna, när de skrev av Bibeln, som Moses skrev, när de skrev av de, de fem Moseböckerna, eh, så, så hur skulle man då översätta eh, Herren? Eh, ja, man, man använde vokaltecken runt de bokstäverna som, som, som anger namnet Herren. Och så använde man ett annat ersättningsnamn, nämligen Adonai. Så när vi läser i våra biblar, ibland står det Herren, Herren. Och det är faktiskt att det står då, Jehova, Adonai. När man nu skulle översätta Adonai, vad, hur gjorde man då? Jo, till grekiska använder man ordet Kyrios. Och det är genomgående hela nya testamentet, när det står om Herren Jesus Kristus. Kristus är ju också då grekiska för Messias. Så när det står om Herren, Jesus, Jeshua, eh, Hamashia. då är det alltså eh, Kyrios som används. Och går man då bakåt så hittar vi då namnet Herren. Och jag ska läsa för dig ur Andra Mosebok, eh, ska vi se. Kapitel 6. <clears throat> I vers 2, då står det så här. Och Gud sa till Moses, jag är Herren. För Abraham, Isak och Jakob visade jag mig som Guden allsmäktige. Alltså el Shaddai. Men under mitt namn Herren gjorde jag mig inte känd för dem. Och då är det ju så att Hebreiska alfabetet består ju bara av konsonanter, så hur stavar man då Herren? Och nu är det ju så, vi vet egentligen inte hur det uttalas, därför att vi vet inte vilka vokaler vi egentligen ska sätta in. Men, men vanligtvis så brukar vi säga Jehova eller Jahve. Det är de vanligaste uttalanden. Men det stavas på hebreiska Y V H V. Och det är därifrån vi har då Jehova. Men innan jag går in i det, Eh, så skulle jag bara vilja eh, visa dig eh, de här bibelställarna som säger, Johannes 14, sannerligen eh, samma gärningar som jag gör ska ni göra. Vad ni än ber om i mitt namn, det ska, jag, det ska jag göra. Och så upprepar han det i nästa vers igen. Johannes 16, hittills har ni inte bett om något i mitt namn. Men nu ska ni be i mitt namn för att er glädje ska bli fullkomlig. Fadern lyssnar till det namnet. Jesus säger också på ett annat ställe i Johannes, eh, jag tror det är kapitel 10 eller 11 säger han, gärningarna som jag gör, de gör jag i Faderns namn. Men vi ska göra gärningarna i Jesu namn. Så vi ska göra samma gärningar, det är bara det att namnet Jesus har han fått därför att han var villig att gå till korset, han var villig att dö för din och min skull. Och det är vad Filipperbrevet säger, Paulus skriver att på grund av att han var villig att gå till korset och dö för våran skull, så har Gud gett honom det namn som är över alla andra namn. Detsamma säger Paulus i Efeserbrevet att han sitter högt ovanför alla första väldigheter, makter, herrar, krafter. Eh, eh, över allt som kan nämnas. Så hans namn har den auktoriteten. Och du vet när Petrus och Johannes går upp till templet, de, de ska gå till ett bönemöte på eftermiddagen. Så kommer de och, och väljer vägen genom sköna porten och där utanför så sitter en laman. Eh, och, och han tittar på dem för att han, han tänker sig, nu ska jag få en gåva. Då säger Petrus, se på oss. Och det är lite märkligt, han tittar ju redan på dem. Men Petrus vill fånga hans uppmärksamhet. Och direkt förstör han hans förväntan genom att säga, silver och guld det har jag inte. Men vad jag har, det ger jag dig. I Jesu Kristi, nasaréns namn, stå upp. Och mannen gör ingenting. Så när mannen inte gör någonting, då lutar sig Petrus ner, tar hans arm, drar upp honom. Och du vet, jag tror det är så här att det vi själva har varit med om, det kan vi också förmedla. Petrus hade också en upplevelse av att någon böjde sig ner och drog upp honom ur vattnet, när han sjönk. Petrus, vad jag har, det ger dig. Och det är så underbart, därför att det som följer då, det är ju det att den lame mannen är känd av alla. Nu hoppar han, han, han ropar, han jublar, han hoppar runt Johannes och Petrus. Folket kommer, men här är inte den lame mannen? Och eh, så tittar de på Petrus och Johannes och fattar att de har någonting med det här att göra. Då säger Petrus, varför tittar ni på oss som om vi av vår egen kraft eller av vår egen fromhet skulle kunna göra att den här mannen står där? Nej, det ska ni veta att det är genom tron på namnet Jesus som denne man står framför er fullt helad. Och likadant upprepar de det därför att stora rådet kommer att ta dem. Det är för mycket liv i rörelse där. Eh, karismatiskt möte, det är inte alla som gillar det kanske. Men då, då blir de ju förhörda. Och då svarar Petrus och säger, det finns inget annat namn under himmelen givet till människor. Givet till människor. Varigenom man kan bli frälst, utom genom namnet Jesus. Så, det här är poängen. Namnet Jesus är givet. Namnet Jesus är givet. Och det är givet till församlingen, för att församlingen ska be i det namnet. Markus 16 säger, dessa tecken ska följa de som tror, i mitt namn ska de kasta ut onda andar, ska be nya tungor, dricker de något dödligt gift ska det inte skada de ska lägga händerna på de sjuka i namnet Jesus och då ska de sjuka bli friska och helade. Så det här är så att säga församlingens uppgift och då måste vi förstå varifrån kommer det här namnet? Hur kommer det sig att, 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 att Gud är på, så involverad när det gäller då namnet Herren, som är översatt Kyrios, som, som vi översätter då, Herren Jesus. Var kommer det ifrån? Ja, som jag läste i Andra Mosebok 6, eh, under mitt namn Herren gjorde jag mig inte känd för dem. Men, eh, någonting annat som är, som är jätte, jätteintressant, det är det att texten, Bibeln, har redan uppenbarat. Därför att när, när Moses möter Gud vid den brinnande busken, så frågar ju Moses, ja, men okej, jag går ner till Egypten, jag kommer och säga att eh, era fäders Gud har sänt mig. Eh, och så frågar de då, ja, men vad heter han då? Vad ska jag svara dem? Och då svarar Gud och säger, du ska svara, jag är, har sänt dig. Jag är den jag är. Och det här upprepar Jesus i Johannes 8. För de, där frågar de Jesus rent ut och, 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 och frågar honom, Ja men, vem är du då? Och Det här är jätteintressant. Då ska vi se om jag hittar det här. Han sa till dem, ni är nerifrån, jag är ovanifrån. Ni är av den här världen, jag är inte av den här världen. Därför sa jag till er att ni kommer att dö i era synder, ty om ni inte tror att jag är, ska ni dö i era synder. Då frågade de honom, vem är du då? Jesus svarade, begynnelsen, alltså genesis, första Mosebok, något som jag också har sagt er. Mycket har jag att säga om er och döma er för, han som har sänt mig är trovärdig, och det jag har hört av honom förkunnar jag för världen. De förstod inte att han talade till dem om Fadern. Då sa Jesus till dem, när ni har upphöjt Människosonen, ska ni förstå att jag är, och att jag inte gör något om mig själv utan talar vad Fadern har lärt mig. Så låt oss gå till begynnelsen, låt oss gå till Genesis och titta i första Mosebok. Därför att i hela första kapitlet så eh, benämns Gud som Elohim. Och det är därifrån vi ofta har en tolkning eh, av att han är gudskaparen, att, att det betyder det. Det betyder snarare mäktig Gud, men det spelar ingen roll. El, el på hebreiska rätt och slett betyder Gud. El och shim betyder mäktig Gud. Eh, och det är en pluralis form på Gud som visar att han är treenig. Men sen i kapitel 2 händer någonting. Då står det nämligen så här i vers 4. Detta är himlen och jordens fortsatta historia. Sedan de skapats, då när Herren, J H V H Javé, när Herren Gud hade gjort himmel och jord. Texten avslöjar Herrens namn, det som Gud inte hade berättat för, Isaac, för Abraham, Isak och Jakob. Det vi läser om i Andra Mosebok 6. Så här plötsligt så kommer det här namnet. Nu kommer vi fram till poängen. Därför att det är så att hebreiska alfabetet som bara består av konsonanter, varje bokstav har en piktografisk mening. Varje bokstav betyder någonting. Eh, och, och det här är inte kabbala, det här är inte någonting, utan det, det, det är bara det hebreiska alfabetet som, som är konstruerat på det sättet. Eh, och det första bokstaven då i Herren, eh, Y, jod, det är en punkt. En punkt som både, så att säga, Börjar en mening, avslutar en mening. Jesus är begynnelsen och änden. Jesus är alfa och omega. Det är den tionde bokstaven som alltid står för gudomlig ordning. Så det är jod, ja, det, det är jagé. Och det betyder en hand. Kan också betyda en arm, kan också betyda att, att göra något, utföra något. Sen har vi h. Jag eh, har två H i eh, Jehova. Och H, det, eh, det, det är He. Och det betyder att se, att, att titta forskande, att iakttaga. Kan också betyda fönster, som man ser igenom nånting. Och V slutligen, det är Vav. Det betyder en spik. Nånting spetsigt, en krok. Och skulle man nu översätta det här, detta bildspråk, så att säga, från bokstäverna, så blir det, se mina händer, se spikarna. Gud har alltså uppenbarat sig själv som den korsfästne redan i början. Det här är alldeles oerhört när vi tänker på vad vi ska utföra i hans namn. Det är alltid så att när vi nämner namnet är det hans sårmärkta händer som läggs på människor. Det är i hans sårmärkta namn som vi ber i nya tungor. Det finns alltså ett djup i detta som, som, som går bortom vårt förstånd på ett sätt. Samtidigt som vi med vårt förstånd så vill Gud uppenbara, han vill upplysa, han vill, han vill andas in detta. Så att för dig, att du får med gudsfruktan, att du blir mer kär i Jesus, att redan från början så var han bestämd till att dö på korset för din och min skull. Men inte bara det, utan för att också utbreda Guds rike i det namnet. För i det namnet så har vi auktoritet. Vi har auktoritet över demoner, vi har auktoritet över andevärldens första väldigheter och så vidare. I det namnet ska vi be och få bönesvar, vi ska se genombrott. Och jag tror att vi måste komma tillbaka till grunden i detta så att vi verkligen med tro förstår att när vi ber, när vi talar ut namnet Jesus, när vi kastar ut onda andar, när vi gör allt det som nya testamentet säger att vi ska göra. Ja men då har vi, då har vi en uppenbarelse i djupet av vårt hjärta. Och hela tiden så ser vi honom som har de sårmärkta händerna. Som det också står skrivet i, i, i gamla testamentet, se, i mina händer har jag tecknat dig. Jesus tänkte på dig när han dog på korset för att du ska få uppleva frihet från synd, frihet från död, frihet från fångenskap och komma in i det livet som han har för var och av sina barn. Så eh, vi ska avsluta med att bara titta på någonting som du har läst men du kanske inte bara tänkt på det. Eh, Jesus uppenbarar sig eh, och då är inte Thomas med. En vecka senare uppenbarar sig Jesus igen. Och eh, då står det i Johannes 20, eh, och vers eh, 26. Åtta dagar därefter samlades hans lärjungar igen där inne. Thomas var med bland dem. Då kom Jesus medan dörren var låsta och stod mitt ibland dem och sade, frid var det med eder. Sen sa han till Thomas: räck hit ditt finger och se mina händer. Räck hit din hand och stick den i min sida och tvivla inte utan tro. Thomas svarade honom, min Herre, Adonai betyder ordagrant på hebreiska, min Herre. Det är det han säger. Och så tillägger han, och min Gud. Du vet samma Gud som uppenbarade sig vid den brinnande busken för Moses, som säger jag är. Det är samma Jesus. Det är Gud kommen i mänsklig gestalt. Jesus sa till honom, därför att du har sett mig tror du, saliga de som tror fastän de inte ser. Och det är du och jag. Vi behöver inte se Jesus, men, men vi tror på honom, absolut. Och avslutningsvis så vill jag bara läsa missionsbefallningen i Matteus 28. För att nu, nu, nu förstår vi mera vad han säger faktiskt. Han har All makt i himlen och på jorden, i det namnet. Gå därför ut, gör alla folk till läringar, Döp dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla allt vad jag har befallt er. Och se, jag är med er alla dagar, inte tidens tiden slut. Jag är, han är med oss. Amen, Gud välsigne dig.